Hej och välkomna till Malin Wolins familjeliv. Det är fortfarande jag som är Malin och idag ska vi prata om graviditet. Så hur smalnar man av ett sånt oändligt ämne? Det vet inte jag. Men till min hjälp så har jag oerhört kompetent hjälp i form av Katarina Janosch, författare, sexrådgivare och vandrande filmstjärnekort. Välkommen hit. Tack så mycket. Vandrande filmstjärnekort. Ja. Jaha. Visst är det passande? Ja, det är underbart. Jag tror jag har skrivit en bok där jag har beskrivit dig som du kom in i rummet och såg ut som ett filmstjärnekort. Underbart. I love it. Det funkar. Ja, du ska besvara alla dina frågor. Det är bra. Du, Katarina, varför vill vi bli gravida? Och nu menar jag inte du och jag vi, för ja. Vi vill ju inte det något mer. Men varför vill man bli gravid? Ja, därför att det är ju människans hela liksom drivkraft efter fortplantningen, efter att få föra släktet vidare. Vi har ju det programmerat i oss att vi vill föröka oss för att vår art ska fortsätta leva. Så att det är ju en naturlig instinkt kan man väl säga, en kroppslig sådan, hormonell och ja, fysisk helt enkelt. Det är ju den naturliga då, som vi brukar prata om, biologiska klockan. Som tickar till och säger till oss att nu är det dags. Och hela menscykeln är ju byggd kring det. Man har ju en slemhinna som byggs upp för att kunna ta emot det befruktade ägget. Och så släpper kroppen ett ägg varje månad. Och detta ägget då trängtar efter att bli befruktat av en spermie. Och männen har ju sina penisar med sin säd som de vill... Är det verkligen så här? Är det verkligen ja, så här? Ja, så är det. Men om man inte känner det här då? Nej, men är det är inte fel? Alla som känner. Nej, därför att människor är ju väldigt olika. Men som art, man kan säga så här, generellt som art så har vi den här driften i oss. Mm. Sen har vi då genom olika processer kanske kompromissat bort i oss eller genom olika... Eftersom vi nu människor är en tänkande art också och som vi kan förhålla oss då till våran fysik och så finns det ju alltid de individer som avviker från den här normen och där man då på något sätt inte alls gör som majoriteten. Men många kan vi väl säga generellt och majoriteten av oss människor har ett slags längtan efter en fortsättning, efter livets kretsgång, efter att få se någon som är lik en själv. Då kanske det inte är en kopia men förhoppningen en liten upplaga av en själv som ska då föra det här släktet vidare, att man bygger en familj. Och vi människor, vi är ju gjorda för att leva tillsammans. Så det är också en del av det här att vi har ju den här parsökande funktionen kan man väl säga. Sen har ju det här också naturligtvis utvecklats och sett lite olika ut i olika kulturer och olika samlevnadsformer. Men man kan säga så här att vi har ett fysiskt behov av närhet. Vi har ett fysiskt behov av att känna andras kroppar och att ha sex och att vara nära varandra. Liksom att bli berörda, smekta och det här har man ju experimenterat. De här urgamla experimenten, djur har ju det också med närhetsbehov. Att man, då små apor till exempel, att stålmamman som ger mjölk, den är inte alls lika härlig och ungen dör om inte den får värme och fysisk närhet och kärlek. Och så är vi människor också, vi förtvinar ju om inte vi får relationer. Jag tänker också att det är något väldigt, för så tänker jag om mig själv nämligen att... grundläggande. Det här grottbeteendet. Ja. Jag ser på mig själv som en grottmänniska. Mm. Men kan jag verkligen gå runt och utgå ifrån att alla andra också är grottmänniskor? Man kan aldrig utgå från sig själv, men vi kan prata om de här grundläggande mänskliga behoven. Det är precis som att du vill äta och sova och de som inte kissa känner den driften. Är det att deras hjärna talar högre än deras kropp? Eller? Jag tror att de där drifterna kan tala olika högt. Och sen så tror jag också att man med hjälp av sitt intellekt kan på olika sätt prioritera vilka saker man vill här i livet. Sen är det ju så här att nu lever ju vi ett mycket friare liv idag och då kan vi också ha möjlighet att välja bort vissa saker som förr inte per automatik gick att välja bort. Som till exempel i sexualiteten där en kvinna inte hade preventivmedel. Och hade hon då sex med en man så blev hon oftast gravid. Sen finns det ju de individer då som kanske har en, alltså, eller som har en fysisk dysfunktion i det här i fortplantningen. Att de inte blir gravida för att det kanske är, ja, kan vara allt möjligt. Sjukdomar, missbildningar eller icke-funktion. Att man kanske är född steril eller så att det inte finns. Att man inte har möjlighet och förmåga. Och sådana individer finns det ju alltid. Jag tänker att det är väldigt tufft idag. Därför att man har en valmöjlighet och att då väga det här som du pratar om, intellektet mot det som kroppen kanske då skriker efter. Och så måste man liksom kompromissa mellan hjärnan och kroppen. Jag kan inte riktigt släppa det här just vem som skriker högst.
Och du säger att man kan hålla isär. Kan människor det? Hålla isär vilket som är vad? Vi kan inte svara för alla människor, Malin. Och det är ju faktiskt någonting som vi har inte svar. Vi kan aldrig förstå hur andra människor tänker och varför de tänker som de gör. Och det där kan man ju bli tokig på, för att man kanske utgår just från sig själv. Och det är ju ett misstag många gör. Mm. Att man utgår från sig själv och från sina egna önskemål och drifter och känslor. Men det kan man inte göra, utan man har liksom ingen rätt till det. Man måste respektera att andra tänker kanske någonting helt annat och de är någon helt annanstans. Och det tror jag absolut att det finns människor som kan skilja på detta. Och så finns det de individer som blir jätteolyckliga, som inte kan skilja på det här, som kanske känner sig inträngda i ett hörn och som fattar ett beslut som de inte är nöjda med och så. Men sant är ju att vi människor idag, vi moderna människor då, har väldigt många valmöjligheter som kan stressa oss och som också kan göra att vi blir lite mer, ja, vad ska man säga, frustrerade, därför att vi vill ha allt och man vill ha mycket av allt och man vill hinna med allt och man vill klara av allt i sitt liv, och så är det en omöjlig ekvation och då kanske man inte alltid mår så bra. Det kan jag väl konstatera. Men jag tänker så här att jag har alltid velat bli gravid sedan jag var barn själv och så. Och hos mig har det har kommit så självklart och så. Men så är det ju inte för alla. Men det behöver ju inte betyda att de kvinnorna inte egentligen vill bli mammor. Det vill säga, jag tänker att det finns en massa kvinnor som inte vet att de vill bli mammor förrän de är det. Hur, förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Ska man kanske tänka att, jo, men nu är jag i rätt ålder, jag har en partner här. Jag känner inte något jättesug, men nu skaffar vi barn för att det är det man ska göra. Och sen upptäcker man, jo, men ser man på, jag var en mamma. Ja, men jag kan väl tycka att det är väl kanske inget självändamål att man måste skaffa barn, och om man då inte känner för det, så tycker jag ju att kvinnor bör vara så pass fria, och även män, att man faktiskt avstår, att man inte känner sig pressad av omgivningens liksom förväntan. Nej, men man kanske inte vet, men det kanske är så här. Sen har man ju mött ganska många, det är ju svårare åt andra sidan, där man har mött en del som har faktiskt fått barn och har fått en oerhörd chock och faktiskt mått ganska dåligt. Och det här är väldigt tabu att prata om, men som kanske har ångrat sig. Och det går ju inte att ångra ett barn. Däremot kan man ju då sitta där och kanske då välja bort barn. Och det kan man sen naturligtvis också ångra sen i hög ålder när man är ensam på hemmet och så. Men jag tänker att det är nog värre att ångra ett barn som man faktiskt har fött. Och det heter ju så att man ångrar aldrig ett barn. Men jo, jag har nog träffat på en del som faktiskt inte har mått helt bra i sin föräldraroll. Är det sant? Ja. Det måste ju vara det absolut största tabut av dem alla, att ångra ett befintligt barn. För ångra en graviditet, tänker jag, det kanske inte är ändå så ovanligt. Alltså, man ångrar ju inte själva barnet, jag tror inte man ångrar individen, men man kanske tänker så här, var det verkligen jag ville att mitt liv skulle bli på det här sättet? Mm. Det tror jag är ganska vanligt, och det har man ju hört en del äldre människor som är så här, ja, men jag hade kanske gjort på annorlunda, jag hade kanske inte skaffat barn med den här mannen, eller jag hade kanske inte gjort det där och då, jag hade kanske velat gjort det tidigare eller senare. Det finns liksom lite olika sådana perspektiv. Sen själva liksom barnet ångrar man inte, men det är klart att det finns ju de som kanske, ja, alltså nu ska vi inte gå in på dessa detaljer, men det finns ju naturligtvis de som inte får så trevliga barn heller, som sen i vuxen ålder både sviker dem och behandlar dem illa, och som, där man blir väldigt, väldigt ledsen och där man har väldigt dåliga erfarenheter av sina barn, och det är ju ett stort tabu. Vad är charmen med att vara gravid? För du var inne på det, att du har tyckt om att vara gravid. Ja. Jag känner likadant. Vad var grejen med att vara gravid för dig? Jag pratade faktiskt om det idag med några väninnor. Och, alltså, livet var ju väldigt självklart på något sätt. Man hade en plan med sig själv. Man hade någon slags mål. Och man var väldigt fokuserad på det. Sen så hände det ju häftiga saker med kroppen. Så att varje dag var ju som en liten överraskning eller ett litet äventyr. Och ett litet äventyr i den här stora processen som var hela ens liksom väsen, som hade blivit invaderat av en väldigt välkommen liten inkräktare som växte där inne. Och det var ju så häftigt att veta att, liksom, att varje dag så växte det här barnet lite grann och man liksom förändrades. Och man fantiserade och drömde om hur härligt det skulle bli att bli mamma till den här individen. Och man kände en oerhörd kärlek också till det här barnet, från att det var två streck på den här stickan ungefär. Mm. Och en sån otroligt euforisk känsla av lycka och glädje och välsignelse kände jag i alla fall. Att gud, det är så häftigt, jag ska bli någons mamma, jag ska få en egen bebis. Mm. För jag har ju också längtat efter barn från att jag var väldigt ung. Jag började ju längta efter barn, inte kanske från att jag var barn själv, men ungefär från 18-19 längtade jag väldigt efter mycket. Du var 26 när du fick ditt första barn. Nej, 25 var jag. 25. Mm.
Och så jag blev gravid när jag var 24 då. Och jag, nej men jag kände bara en sån genuin lycka. Jag kände bara en sån fantastisk framtidstro och hopp och kärlek. Och jag kände mig så fantastiskt häftig också som kvinna som gick och bar på det här nya livet i min kropp. Mm. För mig, jag var aldrig missnöjd och skeptisk. Jag var missnöjd och skeptisk, vad menar du då? Till själva både graviditeten och sen så till den kommande modersrollen. Och jag kan inte riktigt förstå det, för jag tycker så här, har man gått ombord på det här skeppet en gång, då måste man på något sätt tänka oerhört positivt, för annars så vet jag inte riktigt. Aha, varför. Men handlar inte det om att man är rädd att inte klara av det? Eller? Jag vet inte, jag kanske är en annan slags person. Jag hade aldrig några tvivel på detta. Jag var orolig? Jag var orolig för att barnet kanske inte skulle må bra eller att det på något sätt inte skulle... Jag var aldrig orolig för förlossningen. Jag var aldrig orolig för att jag inte skulle bli en bra mamma. Jag var aldrig orolig för att jag inte skulle älska mitt barn. Jag var aldrig orolig för att jag inte skulle duga. Jag vet inte riktigt. Jag hade väl kanske en helt annan... Jag är kanske lite dum helt enkelt. Utgick från att saker och ting skulle bli så himla bra bara. Mm. Är det här, kan man säga att det är ett tecken i tiden som du har sett? Eller är det någon slags... Ja. Ja. Jag ser ett tecken i tiden att man är så väldigt, väldigt kritisk. Och jag undrar om man egentligen mår särskilt bra av det. Jag tror att det finns en skapad oro kring att vi inte ska klara av saker som vi faktiskt är gjorda för att klara av. Mm. Och att man ifrågasätter så mycket så tror jag att man bara stressar upp sig själv. Jag var liksom aldrig... Jag var aldrig liksom nojig för att jag inte skulle klara av det. Sen var man ju naturligtvis hade den här oron för att så här, ens barn skulle bli sjukt eller så. Sådana där saker. Eller att det skulle hända ens barn någonting. Den rädslan, det är ju också en naturlig instinkt. För den är också en del av den här masterplanen som naturen har. Att vi ska vara oroliga för våra barn, för vi ska skydda dem. Så man ska ju liksom vara nojig. Så här, gud, mitt barn, och hålla reda på det. Och sover han och så här, skaka tag i ungen och se till att han andas. Och själv sova väldigt lätt för att vakna ifall barnet gråter. Och allt det där. Liksom. Så det ingår ju den här rädslan, det är en skyddsmekanism. Så hur vänder man den trenden då? Hur peppar man gravida kvinnor att gå back to basic? Eller vad är det som... Ja, jag vet inte om det går egentligen, därför att vi har ju en annan ton i samhället idag. Vi har liksom ett annat förhållningssätt. Och det här med väldigt, väldigt mycket... Alltså vi är ju väldigt öppna nu med vad vi berättar, vad vi delar med oss av på nätet och så. Jag önskar att jag vore 15 när jag fick mina barn. När jag skulle bli 40 skulle de säkert vara gifta. Skönt att slippa allt. Ja, exakt. Alltså, vem har någonsin hört någon säga så högt? Nej, men jag tänker precis likadant. Jag önskar att jag var yngre när jag fick mina barn så att de var vuxna nu. Ja. Så kan jag känna. Jag tyckte nog att jag skaffade mina sista barn lite väl sent. Och jag tycker nog att efter 35, så för min del, jag hade gärna skaffat mina barn när jag var liksom 18, 19, 20. Så hade det varit klart nu. Mm. Och de hade flyttat hemifrån när jag var 40. För när man är 40 som kvinna så tycker jag ändå att man har mycket roligare än när man är 20. Så att jag tycker att man kan ta det här barnafödandet när man är väldigt ung. Och så kan man ha sina barn, så är man nära dem. Och så är man ganska flexibel och inte så stel i sina förehavanden. Och sen att få barn, och kroppen inte minst också. Man genomgår ju en graviditet och en förlossning mycket lättare. Mm. Jag fick ju mitt sista barn när jag skulle fylla 38. Mm. Och jag menar, det var ju den graviditeten. Det var ju som en stor elefant som släppade runt sig själv, vätskefylld och grinig. Och liksom, det var inte så kul. Nu var det ju mitt femte barn och jag älskade ju ändå den graviditeten och den förlossningen och så. Men jag menar, herregud, hade jag kunnat klara av 5 barn under kanske mellan 18 och 23, det hade ju varit fantastiskt. Då hade man ju varit färdig nu. Man hade varit vuxen och trevlig, jag kört runt en i bil, lagat middag åt den och man hade kunnat njutit av sin liksom härliga milfstatus utan att behöva liksom bekymra sig att laga middag till någon. Nej, men sen, vi ska gå tillbaka till den här forumfrågan, ålder, skaffa barn. Det var flera som tog upp det här med att de hade som mål att vara i sin mammas, alltså lika gamla som ens mamma, deras egen mamma var när de fick dem, i vilken konstig mening. Min mamma var 23 och nu fick jag mitt första barn när jag var 23 och Det är klart att det inte var en... Det är otroligt vanligt. Min mamma fick mig när jag var 24-25 och jag fick mitt barn när jag var 24-25 också. Att vad är det om? Jag tror att det handlar om att man har kanske någon slags familjetradition i det. Att det är en slags här, att man har ju sin mamma som någon slags förebild. Och att man ser vad som har funkat för henne, det är beprövat. Man identifierar sig med henne som mor, som modersgestalt på något sätt. Det bygger ju på att man har träffat pappan vid den önskvärda åldern. Ja, men då kanske man styr sig själv så. För att då har modern haft någon slags relationsbonanza där och träffat rätt snubbe och blivit gravid. Och då
kanske man på ett omedvetet plan så söker sig efter en babypappa så att man ska kunna följa i de fotspåren. För menar, man kan ju också se vissa familjer där har man fler skilsmässor medan andra kanske har mer kärnfamiljsbeteende. Man kan ju se där de här där man skilsmässor, då kan man också se men blir inspirerad sen, men de här skiljer sig och då är det inte lika laddat medan de här familjerna där man så håller ihop, där kanske man håller ihop även i generationer. Så att man har ju lite så här olika släktbeteenden kan man ju konstatera. Många har två barn och min upplevelse är att väldigt många kvinnor, både i din ålder och i min ålder och som håller på just nu och allt det här, kvinnorna längtar efter en trea, männen säger nej. Alltså att det är väldigt vanligt. Alltså vad är det med den där trean just som, ja men både att man väldigt gärna vill ha en trea och att män tycker att två är liksom, det är precis vad jag mäktar med. Ja. Det var en dubbelfråga, men Man går in i ett annat liksom land där man plötsligt är en väldigt stor familj. Och det är klart att det kostar mer pengar. Det är som du säger, en ny bil. Man kan inte per automatik utnyttja de här rabatterbjudandena på hotell där det är två vuxna, två barn. Nej, men jag vet inte, men det är liksom det är som att man då på något sätt har klivit över en gräns från normalitetsfamiljen där det ändå är så här, okej, ett, två barn. Då är vi liksom svenssonfamiljen som alla andra ser ut som. Men nu är vi tre barn. Då blir vi lite mer udda på något sätt. Då blir vi ju liksom den här KD-familjen som bara fortplantar sig och som inte vet att det finns preventivmedel ungefär. Som att det liksom, man blir väldigt många plötsligt. Och kvinnan har man kanske känner att det är relationen står på spel också. Att det blir jobbigt. Att det liksom inte funkar. Att man har ändå blivit ganska påfrestad i sin relation. Så att man tycker att ska vi anta utmaningen en gång till? Är det men kan en graviditet rädda ett förhållande? Nej. Inte? Nej, en graviditet räddar inte ett förhållande. Däremot så binds man närmare samman och får fler gemensamma beröringspunkter. Men det räddar inte ett dåligt förhållande. Jag skulle vilja säga att det skälper ett dåligt förhållande. Och det är en myt att ett barn ska rädda oss. För det är en myt som utgår från gamla tiders föreställningar. Att har man ett barn ihop så måste man liksom hålla ihop på grund av att då är man så här. Då är man ju liksom den här familjen och då måste mannen ta sitt ansvar ungefär som att kvinnan ska snärja mannen genom att bli på smällen och det är ju en sån gammal vanföreställning. Men det finns ju en myt och jag har ju själv levt den myten och trott att ett barn ska rädda oss och det har det inte gjort utan det har, istället det som har hänt är att det blivit jobbigare. Liksom. Jag har gått runt på stan och kollat med folk om deras graviditeter. Vad gillade du bäst med att vara gravid? Nej men det var väl att man var inne i den här bubblan liksom, att det var så här, att man visste vad som skulle komma och lite det tror jag. Visste du det? Ja, det visste jag. Det är klart. Jag visste att du får perfekta barn. Ja. Kände du också att du var att du mallade dig, att du kände dig speciell? Ja, gjorde jag. Ja. Absolut. Ja. Det gjorde jag. Mm. Jag var nöjd. Jag var liksom Man blir lite drottningen när man är gravid och ingen annan har gjort det förut. Nej, man är först. Det kändes lite så. Vad saknar du inte med att vara gravid då? Ja, den jobbiga magen. Jaha, vad var den jobbig? Var den nej, men jag trivdes aldrig med själva magen liksom. Det tyckte jag inte om. Så vad var det du mallade dig med? Nej, men det var liksom, mer så här att jag ska bli mamma, det är ja, det var mest det tror jag. Sen liksom att jag växte och blev större och jag kunde inte ha mina kläder och det tyckte jag var en jättejobbig grej. Ja, det tyckte jag var hemskt. Ja. Så mycket gick du upp? Ja, 8 kilo. 8 kilo? Ja, med första barnet. Det är ju bara barnet ju. Hej! Men skulle du vilja vara gravid fler gånger? Ja, det vill jag. Vad tänker du göra annorlunda då? Annorlunda? Jag ska inte stressa så mycket tror jag. Och sen ska jag ta det lite mer lugnt liksom. För jag, med första barn, eller jag har två barn, men jag har alltid liksom fixat allting med en gång och liksom inte njutit riktigt tillräckligt tror jag. Och det ska jag göra. Det där eviga njutandet. Ja, men vad ska du göra då när du njuter? Hur gör du då? Då ska jag bara ta det lugnt och tänka på hur fantastiskt det är. Och liksom, när jag tänker tillbaka så känns det som att det går så fort allting. Man måste stanna till lite tror jag och liksom verkligen fundera på att alltså verkligen tänka hur fantastiskt det är. Och att det går så fort liksom. Ja. Ja. Det kommer säkert gå jättebra tredje gången när du har två barn att ta hand om också. Lycka till med det. Är du gravid? Ja. Vilken månad? Vilken vecka? 32. 33 imorgon. Ja. Ja. Så det börjar närma sig? Ja, det gör ju det. Är du rädd? Inte rädd, men det är klart man funderar mycket på det. Det gör man ju. Ja. Vad funderar du på?
hur ska detta gå till, typ. Det kan jag berätta. Ja, ja. Jag har läst din bok. Och sen, det är klart att man funderar på bedövning och hur lång tid det kommer ta och hur jag och min respektive kommer reagera. Och, ja, nej, men det är mycket man funderar över givetvis. Alltså hittills dina 32 veckor, vad är det bästa med att vara gravid? Känslan av att något växer inom en och att det är en del av mig och min partner. Att det blir någonting genom oss helt enkelt. Ja. Det är det bästa. Och vad är det minst bästa? Ja, att man inte blir mindre precis. Och sen... nej, men det är klart att det här med att... ja, men dels att man blir större. Och att man börjar få lite ont lite här och där. Att man inte är så smidig. Det tycker jag nog är det bästa. Annars har jag mått jättebra, så jag ska inte klaga. Okej. Okay. Ja. Så, vet du vad det är för någonting, Nina? Nej. Nej? Nej. För det känns som att det är en trend nu. Att vi går mot det, att man ska kolla upp på det för kön. Varför vill inte du kolla det? Nej, men delvis märkte jag att det var jätteviktigt för min partner att inte veta. Så då blev det inte att vi tog upp diskussionen sådär jättemycket. Jag är egentligen lite mer nyfiken av det kanske. Men, nej, men vi tyckte det spelar verkligen ingen roll. Det är vårt första barn. Och, ja, nej. Mm. Jag tror att det är en flicka. Ja, det är många som säger det. Hallå? Ja. Ja, det är en flicka. Det är det. Ja, ja. Så, grattis får till det. Ja, tack ska tack så mycket. Tack så jättemycket. Hur hormonstörd är det rimligt att bli? Hur hormonstörd som helst. Allt är rimligt. Ja, allt är rimligt. Men hur hanterar man det? Nej, men det är svårt. Man får i sina klara stunder, om man nu har några sådana, så får man ju bara säga det. Att jag mår inte helt hundra. Jag är jobbig. Jag kommer att... alltså man gråter lätt och man blir förbannad, man blir superaggressiv, alltså man blir ju helt tokig och sen så kan man överreagera för minsta lilla, man blir ju väldigt otrevlig och man kan bli, alltså man kan bli väldigt personlighetsförändrad generellt. Och det är inte säkert det helt och hållet går tillbaka heller, så att man vet ju inte, det är ju en rysk roulette för en man också om man ska leva tillsammans med en kvinna som ska vänta hans barn. Att man vet ju inte alls vad du får för fruntimmer när hon blir på smällen. Det kan ju vara en helt annan, liksom, ett väsen som är tokigt. Kan man inte bara titta på sin svärmor? Det kan man inte. Nej. Svärmodern är beyond det där för ganska länge sedan. Och förmodligen kanske istället i menopaus. Vilket också kan göra att hon är aggressiv, men på ett annat sätt. För jag tänker att hur vet man att ja, men det här är gravidhormoner. Det här är helt i sin ordning. Och hur vet man att nu har jag problem? För jag tänker, kan man inte få problem? Jag tror, alltså problem, tänker du att man blir liksom sjuk i huvudet och att vara gravid? Tänker du så? Ja, jag tänker att man blir sjuk i huvudet lite. Ja, men det finns ju lite graviditetspsykoser och sånt. Men alltså, man blir lite sjuk i huvudet. Men nej, men jag tror inte att man ska tänka så här. Att, alltså om man har varit fullständigt, då, alltså vem är normal egentligen? Ingen människa är ju egentligen normal. Och har man varit lite skruvad så kanske man blir lite extra skruvad. Men det är inte så att man är så här... en lugn, glad filbunke som går omkring och är vänlig och klappar små barn och liksom plockar blommor och sen så vaknar man upp nästa morgon och är gravid och så här blir pyroman. Alltså det är inte riktigt på den nivån, utan det som händer är väl att kanske att ens olika negativa aspekter, liksom negativa känslor förstärks, att man blir ju mer, man blir oftast mycket mer gråtmild. Det är ju ändå en ganska så här, vad ska vi säga, hur ska vi kalla det? Man kan väl säga att det är en lite mer så introvert känsla, att man går in i sig själv, man blir mer så ifrågasättande och man blir mer känslig, lättrörd. Man till exempel, om man inte förut blivit rörd över små gulliga katter och dödsannonser, så kan man verkligen sitta och gråta och tycka synd om hela världen. Och liksom, eller bara reklam? Ja, eller bara liksom ett par skor på någon på bussen. Alltså det kan vara precis vad som helst. Tårkanalerna verkar stå på vid gavel. Mm. Och så där emotionell blir man också sen när man ammar. För att man blir väldigt påverkad av det. Mm. Och så kan man bli lite så här irriterad kan man bli och... kort tålamod, men det är också för att man, det där är också en del av den här planen, att man på något sätt ska sortera bort sånt som är oväsentligt och också bli någon slags lejonhona som kan skydda sin unge. Och då tränar man lite på det, tror jag, som gravid, att man är medveten om sin kropp och att man på något sätt bär sitt barn som den sista droppen vatten. Nej, men att man, att man är lite så här stolt och tuff, och att man kanske också blir mer orädd, att man liksom blir sitt barns advokat och liksom de där egenskaperna plockas fram, och det kan ju då gå ut över en man eller då en sambo om något slag, att man då känner så här, lägg av mig, så här, att man så här ryter till och att man står på sig och att man bevakar sin position på något vis, så att man blir liksom
ja, irriterad. Men sen kan det ju vara såna här känslor som just det här att man tycker att en man luktar illa i början av graviditeten. Det är en väldigt uh-huh. vanlig reaktion, att man blir så arg när man försöker ta igen. Och det kan ju vara en skyddsmekanism, tänker jag, att man inte... Man har redan haft det här sexet då, men du tänker på grottnivån. Man har ju liksom redan legat och blivit gravid. Mm. Ja, men då ska inte gubben in där med snoppen igen. För då är han ju liksom färdig. Och då tycker man att så här, hela hans väsen på något sätt blir lite så här frånstötande. Och då kan man uppleva att han luktar väldigt illa. Ja, men det minns jag väldigt starkt just de där första veckorna. Att, och det spelade liksom ingen roll. Det var ju inte att... Det, alltså ju mer ren han var, ju mer nyduschad, desto vidrigare var det. Exakt och jag så. Kunde liksom inte exakt förstå så. Vad... Ju mer aftershave de sprutar på sig, ja. Desto äckligare luktar de. Ja. Man fick ju panik, då ville man ju bara slå dem. Ja. Liksom, att det var ja. Så här, försvinn, rör mig inte. Man känner sig väldigt speciell. Man tänker så här, nej men nu allihopa har andra embarkerat på det här skeppet i liksom, årtusenden. Men nu embarkerar jag på det här skeppet. Och det är väldigt speciellt, för mitt skepp är bara mitt. Och då känner man sig på något sätt så här, man känner sig lite grann som världens medelpunkt, samtidigt som man också känner sig lite osäker i rollen. Man blir också lite fråntagen sig själv, tycker jag. Man blir lite avindividualiserad, för plötsligt är man bara en enda graviditet. Det är ungefär som att alla ens andra egenskaper upphör att existera, utan man är bara en gravidmage. Det är bara det här livet som pågår där inne. Man blir liksom opersonlig på något sätt. Det är som att liksom, man finns inte. Så länge man är gravid så är det bara det enda som syns på något sätt, det är ens graviditet. Och det kan också göra en ganska störd. Det går ju igång på det väldigt mycket. Hur då tänker du? Att vara att det, nu kommer magen in. Nu kommer magen, det, magen kommer först in i rummet. Sen kommer den där människan som sitter fast på magen. Ja, men jag menar det. Ja. Och det kan ju vara så här, om man då är en om man person, inte gillar det, nej. Då... Nej, men att man är reducerad till bara en gravid kropp. Ett det här kärilet, den här liksom. Fast det är inte så bara. Nej, men man är så märkvärdig, så här, sa du ju. Men man är både märkvärdig och samtidigt är man lite avpoliterad. Det är en konstig mix, det är en ambivalent mix. Det är som du säger så här, man är aldrig ensam men samtidigt så är man jävligt ensam. Och man är liksom väldigt märkvärdig och samtidigt så är man lite så här off på något vis. Man är lite utanför fast man är ändå i centrum. Alltså det är så väldigt mycket... Det var väldigt bra beskrivet, tycker jag. Eller hur? Man är liksom, det är någon slags ambivalent hela tiden. Både och hela tiden. Och det kan ju vara väldigt energikrävande också att hela tiden förhålla sig till det. Jag står utanför en blivande trebarnsmamma med svindyr innerstadsfrukost för 250 kronor. Nu ska jag gå upp och prata graviditet med henne. Hej Valerie, hej! Hallå! Vad kul att se dig igen. Från och med nu tänker jag låtsas att jag är med i Real Housewives of New York. För det var lite så det kändes. Du kommer efter mig, känns det? Ja, det var så vackert hus. Här är frukost. Alltså, jag tänker ju att när man bor i Vasastan och bor i en sån här våning, då köper man snittblommor. Precis. Som andra människor köper mjölk. Ja, nej, men jag gör faktiskt inte det. Men ibland, alltså, ibland gör jag, om jag bara, som att, som nu när jag liksom sprang förbi de här och så hade jag 5 minuter över, tänkte jag, nu jäklar, nu ska jag bli den där snittblomsmänniskan. Ja, jag vill också bli. Men på tal om snitt, har du fått tag i dem? Snitt? Jag har inte gjort något snitt. Men jag tänkte så här, kanske det blir en snitt nu då? Ja, nej men du har fött dem yes. söderöver. Oh yes, absolut. Ser du fram emot det? På sätt, nej inte, nej jag ska ha droger direkt. Ja, vilka droger då? Alla man kan få lite. Nej men epidural sådär. Tycker du om att vara gravid? Jag tyckte om det första gången. Du kände mig så här, som i någon slags välsignat tillstånd. Och liksom så här, jag kände mig liksom, alla måste se att jag är gravid nu. Liksom, du liksom har blivit behandlad på ett visst sätt. Och så där. Folk öppnar dörrar och skulle, man skulle få sitta överallt. Och jag skulle få slappna av och liksom ta det lugnt och sådär. Det var ju nästan så, kanske, man kan säga. För att efter ett tag så... började man må liksom ganska dåligt, bli sådana tjock och sådär. Men jag tyckte att det var, alltså första gången var det jättemysigt. Andra gången var det inte lika mysigt, då hade man ju ett barn att ta hand om. Plus att man inte fick sova lika bra, man tvungen att jobba med. Det var mer transportsträcka. Tredje gången, inte kul alls. Jag har mått sjukt illa. Alltså det tar bort det, tror jag. Tar bort allt roliga. Jag har varit så dålig.
Men visst är det verkligt det här med att man känner sig... Alltså jag kan förstå kvinnor som blir beroende av att vara gravida. Den här känslan av att man är Jesus utvalda brud. Ja, men jag man är speciell, det är ju någonting. Och sen, det är ingen som bryr sig, men det känns att man är utvald. Jag vet. Och sen den här känslan av att göra graviditetstestet. Det tycker jag nog är det mest spännande. För det här jag hela tiden så här tyckt var jättespännande när man liksom kissa på den här stickan och så ska man liksom sitta där och vänta och så ska man kolla. Så du har inte vetat utan det? Nej, det har jag inte. Alla gånger har jag kollat på... Alltså då har jag testat. Alltså jag tycker det är så kul i graviditetstest att en gång när jag var så här, jag gått fyra månader, vi kan köpa det igen bara för att det var så kul. Är du rädd för någonting som gravid? Ja, som gravid. Nu. Ja, jag tror att jag är rädd att något ska hända vid förlossningen, kanske med barnet eller att liksom att jag något hör mycket ska sånt. Gå fel. Jag tänker på de gamla indiankvinnorna som gick ut i... Berätta om dem. Nej, men jag tänker bara indiankvinnan som gick ut och satte sig i skogen. Huka lite och så bara... Gjorde hon det? Gjorde alla indiankvinnor? Varför gjorde de så? Nej, de hade nog ingen så här bra förlossningsvård. Nej, men varför gick det? Det låter som en kattunge som går och lägger sig under trappan för sig själv. Herregud, om hon hade haft Twitter. Hon har fått så mycket skit, den här indiankvinnan. Ja. Hon hade förmedlat det. Indiankvinnan. Nej, men jag tänker på indiankvinnan. Så då blir man lite lugnare. Om de klarar det så. Vad kan du inte äta när du är gravid? Den här gången har jag haft jättesvårt med att äta. För att jag har mått så sjukt illa. Så jag kan inte äta. Kanske bättre att säga vad jag kan äta då. allt annat kan jag inte äta. Nej, men okej, alltså, allt som är syrligt, så här, frukt, grönsaker, juicer, alltså allt sånt. Mm. Det kan jag äta utan problem. Mm. Men jag är jättesvårt att äta kyckling, kött, fisk. Mm. Allting som är animaliskt på något sätt. Jag vill helst äta vegetariskt. Den här gången har det rullar bara på den här graviditeten. Mm. Alla andra gånger har man varit mycket mer funderat kring den. Så hur vill jag föda? Vad vill jag föda? Vad ska jag ha för mammabyxor? Men den här gången tycker jag bara att det flyter med i mitt vanliga liv. På ett annat sätt. Nu är det inte så lång tid kvar. Nästan halva tiden. Nästan. Halva tiden. Det är ändå en bit kvar till maj, tycker jag. Det går fort. Det går nog fort. Ja. Men du, vad kul att du kom hit då. Så. Och tack för byxorna, som du ser. Fantastiskt. Det är mina favoriter. Hejdå, tack så mycket. Jag har hållit mig nu och ät lite. Vad ska äta? Lycka till med bajs och allting. Hejdå. Hejdå. När vi fick fjärde barnet, det sista barnet, då tänkte jag, okej, nu är det här sista barnet. Nu ska allting vara, vi ska inte flytta eller någonting, men allting ska vara, det får ordning och reda. Allting ska ha sin plats, ska vara städat, ska vara fint. Vi ska inte ha något projekt på gång. Och det ska till och med vara i ordning i källaren. Så att jag bara kan sitta så här med min bebis. Så att jag inte behöver ja visst. Det är ju massa skit runt omkring hela tiden. Ja, eller hur? Men... är det inte ändå en bra ansats att, en skön ambition att det ska vara ordning så att man kan njuta av sin jäkla bebis som man har längtat så mycket efter? Men det finns ju också en sån här konstig grej, så här, njuta av sin bebis. Jag menar, hur många timmar i sträck kan man sitta och glo in i den här individens ansikte? Man ångrar sig ju sen att man inte glodde mer. Nej, men de är ju bara mer så här som... Ja, alltså jag vet inte riktigt. Det är bara någonting som är där och som pågår. Man kan inte så här, njuta aktivt. Men varför säger vi så tvångsmässigt till kvinnor som är gravida? Njut! Jag vet inte. Njut när bebisen är född. Jag tycker det är så uppfordrande det där njut. Ja. Jag vet inte. Ja. Jag tycker att njuta, det är ju bara att leva normalt på något sätt. Ja, det kan man ju göra, absolut. Mm. Men jag tycker den här njutningsfascismen, njutningstyranin, det är så här... Det är ungefär som det finns ju så här slentrianmässiga uttryck vi använder, till exempel så här, var rädd om dig. Vad betyder det? Det är ungefär som att så här, nej, jag är inte rädd om mig, så att jag nu ska utsätta mig för ordentliga risker.
Nej, men bara så här, det är klart man är rädd om sig. Man har ju en självbevarelsedrift. Nej, nu är jag höggravid så nu hoppar jag bungee jump. Nej, man gör inte det. Det, är ju inte, det ser inte ut så. Men om vi ska avrunda här vårt härliga samtal som har varit genuint, lite skräckinjagande. Ja, nej men herregud. Nej, men jag menar, du ville ju ha hit mig och prata om det här så att nu kommer jag också så här som jag tycker och hur det är så för mig. Men i alla fall, avrunda. Man får ta det för vad det är och det har varit väldigt uppfriskande tror jag, om inte annat. Jag hoppas det. Och om vi då ska avsluta med riktig så här gravidpepp och gå tillbaka till någonting som jag som du var inne på i början, det vill säga varför är man så orolig, varför är man så, man hänger upp sig och man nojar och så. Så skulle, om något övergripande råd från dig till gravida kvinnor är? Jag tycker mitt övergripande råd är bara så här, var superego. Låt dig själv komma i första rummet. Om man nu ska säga så här, var rädd om dig och liksom ta hand om varandra och njut. Så kan jag känna så här, strunta i väldigt mycket så här konstiga saker som du faktiskt inte behöver göra, utan så här, ligg på soffan och ät den maten du är sugen på, kolla på dina liksom romantiska komedier eller på serier och liksom, om det är det du känner för, och var så här luststyrd. Vad vill jag liksom, sätt dig själv i centrum, använd graviditeten som en förevändning för att slippa. Och var någon så här drottningskepp som glider omkring. Och känn dig märkvärdig. För man är ju väldigt märkvärdig. Och det är ju en väldigt kort och begränsad tid i livet. Så jag skulle verkligen vilja uppmana alla gravida att bli mycket mer liksom divor. Och liksom bara diva runt. Och känna sig viktiga. Och kräva att omgivningen passar upp på dem. Och liksom skylla på sina hormoner. So what? Mm. Ungefär som att man tänker så här, livet är bara en dröm. Jag gör vad jag vill. Fuck the rest. Så kan jag känna. Det peppen vill jag ge. Fuck the rest. Det var det vi ville säga med det här programmet. Ja. Perfekt. Tack så hemskt mycket för att du kom hit idag, Katarina, och pratade med mig. Tack. Och tack till er. Och vi ses nästa vecka. Och då pratar vi om någonting annat. Hej då.